Välkommen till kvällens program. Mitt namn är Adam Kanyama. Jag programleder er genom kvällen och mitt namn är Nucci. Känner ni er redo? Ja. Ja. All right. Då drar vi igång. Första resan. Vässa pennorna. Vässa öronen. Jag ser så här. Vart är vi på väg? 2009 fick landets nationalistiska parti, känt för våldsamma medborgargarden, 3 stolar i Europaparlamentet. Mm-hmm. Medborgargarden, ja, då tänker jag kanske Grekland. Ja, men det är lite för långt söderut för Centraleuropa. Mm-hmm. Rumänien då, de har ju ett stort nationalistiskt parti. Ja, men det kan det vara. 8 poäng. Partiet med antisemitiska, antiromska, homofoba, transfoba värderingar fick 17% av landets röster valåret 2010. Det låter som jobbigt. Då är vi på väg mot Ungern. Vi drar. Då har vi ett tidigt svar från Soraya och Gudrun. Vart säger ni att vi är på väg någonstans? Vi tror att vi är på väg till Ungern. Ungern är faktiskt helt rätt svar. Som ni var inne på tidigare är det nationalistiska partiet Jobbik som har kommit in i EU-parlamentet. Då tar vi oss vidare till nästa resa. 10 poäng. Vi reser mot ett nordiskt land där förutsättningarna på arbetsmarknaden avgörs beroende på etnicitet och kön. Och där polisen sätter upp gränskontroller i tunnelbanan och kontrollerar personer utifrån hudfärg. Det måste vara Sverige. Absolut, det är Sverige. Sverige är faktiskt helt rätt svar. 10 poäng till dressinen. Yes. Ja, just det. Vi ska nu ut på programmet Sista resa och återigen för sista gången. Och jag menar det när jag frågar, vart är vi på väg? Vi är på väg mot ett ställe där feministerna kan göra skillnad. Där det behövs som motvikt till rasisterna. Vi är på väg mot ett ställe där feministerna kommer värna om mänskliga rättigheter, jämställdheten och social rättvisa. EU-parlamentet. EU-parlamentet är det korrekta svaret. Yes, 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 yes. Bra jobbat. Ser ut som en skratta.